Okej, välkommen till del 3 av samhällsekonomi eller nationalekonomi. Hur rikt är ett land och hur mäter man det? Jag hade ju en bild framme på San Marino som ligger i Italien och är ett eget land fast i Italien, ungefär som Vatikanstaten. Ett lands välstånd, rikedom består ju av alla landets tillgångar. Och det är alla människor som bor där, deras pengar och tillgångar man räknar, företagen, allt som finns. Och men för att hålla det lite formaliserat och så mäter man den årliga produktionen av varor och tjänster. Man kan ju tänka sig ett lands tillgångar också liksom outvunna resurser som olja och sådär, men det räknar man inte in riktigt, utan vi tar den årliga produktionen av varor och tjänster när man jämför länder. Det kallas BNP och det är bruttonationalprodukten, och det anges i dollar, så man kan jämföra länder emellan med samma valuta då. Vi har ett annat rikt land, Saudiarabien. Och de här två länderna är rika av olika skäl och på olika sätt. Jag ska titta på det alldeles strax. Så ett land med hög BNP-siffra, dollar, är ju rikare än ett land med lågt BNP. Ekonomisk tillväxt, det är ökningen av BNP från ett år till nästa. Så det är så. Så när jag hör på nyheterna att man pratar om tillväxten, så är det just om BNP går upp eller ner då är det ju inte tillväxt. Men går den upp, då är det tillväxt. Och den kan mätas i procent och den kan vara jättehög för u-länder, men då går man ju från en låg nivå, ett utvecklingsland. Men det kan ändå vara att BNP ligger lågt i förhållande till andra länder, västländer i vanliga fall då. För vilka är de rikaste länderna i världen då? Ja, om du får gissa, vilket är det rikaste landet? Jag har en lista här och där kan vi läsa ut att det är USA som toppar BNP-listan då. Och jag törs inte ens försöka uttala hur många miljoner dollar det handlar om, men ni ser att det är många, många siffror. Och här kan vi se EU ligger sen, Kina sen, så att man förväntar sig kanske att Kina ska gå om USA som den största ekonomin kanske 2025. Vi får se. Olika länder har olika många invånare, och det gör ju att det blir lite svårt att jämföra hur rikt ett land är i, så att säga, på med den utgångspunkten. Så om vi tar in det också, så talar vi om BNP per invånare, BNP per person eller capita. Och vilket är det rikaste land per person då, om vi räknar om det per antal medborgare, så är det Qatar då, ett oljeland. Så har vi Luxemburg, kanske känt för att vara ett bankland bland annat. Också ett litet land. Macau, pyttelitet. Singapore, känns som ett också ganska litet land. Brunei, också ett oljeland. Kuwait, också olja. Norge, ett grannland. Kanske kan vi också säga att det är oljan som har gjort Norge rikt då. Och märkligt nog kommer sen Irland. Och kommer Sverige här någonstans? Ja, vi ser att USA kommer på 11:e plats här, om vi tittar på 2016 då. Där det var etta, men per person då, på en lägre nivå, likadant Saudiarabien. Och Sverige är faktiskt på 15:e plats 2016. Och vi ser många nordiska länder ligga här högt upp.
Är BNP per capita ett rättvist mått? Och hur tänker man då rättvist? Alltså, blir det någon bra jämförelse? Det beror kanske lite på vad man tänker att BNP per person ska innebära. Innebär det att var en har så här mycket pengar per person då? Som BNP per person vi såg här. Har varje person i Qatar 125 000 dollar? Eller har varje person i Sverige 49 759 dollar? Har man det inkomst per år liksom? Har man det? Kanske inte. Så går man in med den föreställningen så är det ju inte så. Utan tvärtom, i ett rikt land som USA så är ju fördelningen väldigt ojämn. Vi har hemlösa personer i USA. Och då får man väl använda flaggan och flaggans symbol på lite olika sätt. Sen är det också en annan kritik att miljöförstörande verksamhet kan höja BNP på kort sikt, men framtida kostnader för miljöförstörande verksamheter räknar man då inte in i den siffran, den aktuella siffran för året. Och man kan ju tänka sig att man har stora soptippar med stora miljöproblem eller att man har gruvor med stora avfallsproblem kring gruvdriften då. Oljesand i Kanada skapar många lokala utsläpp och problem. Likaså i USA där vi har också oljeutvinning i kollager. Fracking kallar man det. Det är också en otäck metod att ta fram olja då, som innebär en hel del kemikalier som sprids ut till grundvattnet sen. Hemarbete, tjänster och gentjänster registreras inte. Det är alltid svårt med det här grå eller svarta sidan av ekonomin. Så det är kanske en liten lättare invändning. Men det kan ha betydelse för afrikanska länder där så mycket av ekonomin är så att säga informell. Är det uttryck man använder då. Eller svart, säger vi i Sverige. Alternativ till BNP, det är grön BNP, att man försöker på något sätt uppskatta miljökostnader då. Att räkna fram BNP är för övrigt en ganska svår process, men den går. Och så har man HDI, en liten favorit då, Human Development Index, där man räknar samman livslängd, läskunnighet och BNP per person. Så man kan få ett jämförelsetal och då kan man jämföra länder emellan och se hur är det med just med välståndet då. Så fördelningen av BNP tar man ju inte hänsyn till med BNP per person, men med HDI då kan man få en siffra på det där så man kan jämföra hur det står till egentligen i ett land. Ja, fattiga länder, vad finns de då? Ja, i huvudsak Afrika. Ja, här kan vi se då. Röda, mörkröda länder, där har vi låg HDI då. Det betyder att det är låg BNP, låg medellivslängd och läskunnigheten är dålig. Och vi ser det här i stora delar av Afrika och delar av Asien. Och ända hit bort. Medan det då ser väldigt bra ut i Europa och Kanada, USA, Sverige. Där det HDI-siffran är hög. Ja, fattiga länder, varför är de fattiga? Jag prekade på krig, konflikt och korruption som viktiga faktorer. Men också brister på de här bitarna som man, produktionsfaktorerna och andra bitar då som inte fungerar fullt ut. FN och andra organisationer har koll. Det är de som mäter HDI. Och kan man få fram sådana här fantastiska siffror.
Och här ser vi då de här länderna som är mörkröda i huvudsak. För det här är listan från bottenlistan. Niger allra lägst ner i HDI-rank. Och om man kan läsa de små siffrorna så ser vi att det är många andra siffror man är med här. Var det något jag fastnade? Child malnutrition. Många siffror kan man ta med här då. Undernäring för barn alltså. Okej. Det finns många andra spännande siffror man kan ta fram genom statistik. Och tänkte om det fanns läskunnighet där, men jag kan inte se. Där finns malaria och tuberkulos. HIV, healthy life expectancy at birth, ser jag att den är ganska låg, 54 år i Niger, det är ju uppåt 80 i Sverige, lite drygt, lite skillnad mellan män och kvinnor då. HDI alltså, en sammanvägning av BNP per person, medellivslängd och läskunnighet. Ekonomisk politik, nu till en helt annan sak. Inom ämnesområdet givetvis, men vi lämnar HDI, BNP på ett sätt. Ekonomisk politik, hur ska man göra då för att få upp BNP och få ett bra, hälsosamt, rikt land? Där vi alla kan säga hurra, vi gillar vårt land. Målen för de ekonomiska målen för Sverige är ekonomisk tillväxt, som vi har fått lära oss är höjd BNP då. Låg inflation, alltså att vi inte har sådana här prisspiraler som vi såg i den tidigare modellen om cykelfabriken. Utan att vi, men den ska vara 2% har man sagt, det är lite mellan tummen och pekfingret. Det är ingen exakt siffra och det finns ingen vetenskapligt underlag direkt för den, men det är en hyfsad siffra då. Och det är möjligt att den är lite för låg, för den påverkar också storleken på arbetslösheten, vilket det kommer vi inte kunna gå in på, men det finns en koppling till arbetslöshet faktiskt och inflation. Så tillåter man högre inflation så kan man sänka arbetslösheten, vilket kan vara gynnsamt då. För hög sysselsättning vill vi ha, det vill säga låg arbetslöshet. Och då finns det en liten konflikt mellan låg inflation och hög sysselsättning. Balans mellan import och export, det vill man ju verkligen ha så att vi inte får importera allt. Då hamnar vi i ett taskigt läge. Vi vill ju kunna exportera och tjäna pengar också. Det vill säga import är att man köper saker utifrån till Sverige. Om vi har Sverige som utgångspunkt. Och export betyder att vi säljer till andra länder varor. Till exempel bilar som är gjorda här i Sverige. Andra mål kan vara den ekonomiska politiken för Sverige då. Regional ekonomisk balans. Att norra delen av Sverige inte blir fattigt och eländigt att bo i utan att på något sätt att hela Sverige går att leva i. Från norr till söder. Det bor ju mest människor söder ut i Sverige. Hur kan man hjälpa norr att leva? Liksom? Så har vi naturligtvis den här stora frågan. Stad-land. Städerna har oftast lite bättre förspänt. Medan landsbygden då och små städer ofta har en tuffare ekonomi, kommunal ekonomi då. Stora utmaningar, hur kan man kompensera för det? Och ett ekonomisk politik kan också innebära att man inte vill se för höga inkomstskillnader mellan människor. Och då är det olika mellan partier. Så att moderater kan tillåta högre inkomstskillnader för att man tänker att det är gynnsamt för företagsamheten och företagarna.
Medan Socialdemokraterna kan tycka att det är ogynnsamt. För man tittar på andra bitar. Man tar mer arbetarnas parti då. Och vill att jämlikhet, inkomstjämlikhet ska vara, är ett mål, ett ideologiskt mål då. Det handlar om rättvisa människosyn kanske mer. Bra miljö vill vi ha också, och allt mer viktigt. Okej, vi tittar lite på tillväxtmålet nummer ett här. Ekonomisk tillväxt är ju helt enkelt att vi ökar BNP, och det kan man ju få till genom att, då tittar vi igen, återigen på de här bitarna, vad som gör ett land rikt. Man ökar produktionsfaktorerna, och produktionsfaktorerna, kommer ihåg vad det var? Produktionsfaktorerna var ju råvaror, arbetskraft och realkapital. Och man kan ju kanske öppna nya gruvor, öka uttaget av skog. Då handlar det om att utöka råvaruanvändningen, odla mer. Få mer anställda, få mer personer i arbete och kanske öppna nya fabriker. På något sätt stimulera detta, att öppna fabriker. Man kan också tänka sig att man ökar produktiviteten hos produktionsfaktorerna. Så att man har en gruva men man ökar produktionen. Man har en arbetskraft men man organiserar arbetskraften bättre. Cykelfabriken igen då. Man har en fabrik men på något sätt ökar man tempot i produktionen då. Eller så kan man helt enkelt kombinera naturligtvis de här metoderna då. Att öka produktionsfaktorerna innebär oftast att öka arbetskraften. Det gjordes på 60-70-talet. Där hade vi en stor arbetskraftsinvandring och vi fick hemmafruarna att börja jobba genom att skicka barnen på dagis. Och på 70-talet så ville man det. Då var det stort behov av dagis och man demonstrerade i städerna, ropen skalla, dagisplats åt alla. Och det var ett stort sug på arbetsmarknaden efter arbetare. Att öka realkapitalet innebär att satsa pengar på investeringar, bättre maskiner, fabriker, robotar, eller titta på naturresurserna. Och om man kan utöka sina redan existerande arbetare och maskiner bättre, utnyttja sina redan existerande arbetare och maskiner bättre, ökar man produktiviteten och därmed BNP. Precis. Ja. Och i länder med billig arbetskraft, är det billigast, en fråga till dig, att öka produktionen genom att anställa fler arbetare? I länder med dyr arbetskraft är det billigast att öka produktionen genom att öka vadå? Läs den här lite och fundera. I länder med billig arbetskraft är det billigast att öka produktionen genom att anställa fler arbetare. Mm. Och i länder med dyr arbetskraft är det billigast att öka produktionen genom att öka. Ja, och kanske kommer du fram till att det var helt enkelt det vi kallar realkapitalet. Eller att öka produktiviteten. Ja, jag hoppas jag tänkte rätt nu. Så. Därmed har det gått 20 minuter och vi har gjort viktiga saker. Snart ska vi prata om högkonjunktur, lågkonjunktur, depression. Det här ekonomins väderlek som man brukar prata om. Att det går upp och ner i ekonomin. Ibland är det bra, goda tider. Högkonjunktur. Många är anställda. Alla är glada. Ibland har vi lågkonjunktur, ekonomin går dåligt. Många blir av med jobbet. Men det blir nästa 20 minuter. Slut för idag. För nu.